när tittarna tittar på detta ska de precis sätta tänderna i matjessillen. Jag hoppas det. Vi hälsar tittarna välkomna till midsommar. Ja, 2024. Och är du liksom snabb på knappen när du fått upp något tusen om att den här videon släppts, så är det faktiskt midsommar idag. Du kanske precis har satt gaffen till tanden med den här goda matchen. Just det. Liggande liksom på tänderna när du fick ett pling i telefonen och matkommande släppt klipp. Och det är populärt nu på YouTube att köra dyr vs billig. Till exempel Resa, vi har sett andra matkanaler. De åker iväg i fjärran. 500 000 spänner på ett hotell. Vi har inte riktigt samma budget, men vi kommer fortfarande köra en dyr vs billig midsommar då. Så jämför vi helt enkelt den här lite mer ekonomiska. Just det. Men en ack så trevlig. Och sen då har vi kanske den här, vad ska man säga, den lite mer flådiga. Är det lite mer influensiga varianten på midsommar kanske? Man tar bort det lite traditionella möjligtvis. Åh, vi ersätter det. Gör något roligt. Fusion kanske. Vilken är den godaste egentligen? Behöver man lägga till de extra kronor för att få en flådig midsommar? Eller räcker det med snapsen och sillen kanske? Det är så här. Vi bjuder på två stycken fester. En där, det är enklare och en är dyra. Så vi får hoppa lite mellan tror jag. Så för att liksom tillfredsställa då värdpar. Först tar vi fördrinken där så går vi nästa föredrag så hoppar vi mellan dem hela tiden. Och på tal om att åka och hälsa på värdpar kanske antar, så är det så att vi har ett betalt samarbete med Readly då. Det är ju den här magasin- och tidningsappen i din mobiltelefon. I en tidningshyllan så kanske det bara finns här 7-8 stycken olika tidningar. Men här finns över 7,500 tidningar. Rakt i din mobiltelefon. Och, nu kommer jag ju titta ner här bara för att kunna prata med tittarna. Säg något intresse du har Anton. Nej men jag kanske funderar på att jag ska köpa en båt. En båt? Finns det båt? Ja, det finns båtar och vattensport. Ja, perfekt. Då skulle vi kunna säga båtklassiker. Ja. Praktiskt båtägande kanske någonting för dig också. Djur. Djur och ridsport. Kanon. Härlig hund, kattliv. Ja. Förstår din hund. Det där, mat och dryck, matkomma i matkanal. Mm. Här finns det också specialmat, grill inför sommarens. Lyxiga burgare. Vill du appa ditt burgare? Ja. Finns det tidning för dig också. Perfekt. Och nu, för de sportintresserade. EM-bilen är ju på gång. EM har ju börjat. Ja, just det. Det hittar vi även i Readly. En fördel med Readly också är att det finns även utländska magasin. Ja, så du är liksom inte lås om du är när du går och bläddrar i de svenska hyllorna. Mm. Och du får inte glömma eller funktioner så som att du kan läsa offline. Och du kan bokmärka sidor så att du vet var du är. Så att inför den kommande sommaren här så kan det vara trevligt att ha alla magasin i din mobil när du slappar i hängmattan, när du är på väg till sommarstugan eller bara runt och far och du får notiser varje gång det släpps ett nytt nummer då. Ja, av din favorittidning kanske. Det blir inte bara nya nummer av din favorit, ditt magasin i appen utan det finns det bakåt också. Just det, jag missade den 2022. Det där var ett jättestort test jag hade velat läsa. Har man inte testat på Readly så kan man ju använda vår länk i beskrivningen. Och det är riktigt kanon erbjudande den gången. Du får hela sommaren, alltså 2 månader gratis läsning om man använder så länken här nere i beskrivningen. Så att då har du fri läsning hela sommaren. Kan vi stänga in tidningsfabriken kanske och hoppa direkt in på den första fördrinken. Tydligen så ska fördrinken serveras här precis vid den lite enklare anrättningen. Ska jag vara helt ärlig så brukar det typ se ut så här. Jag kan visa tittarna en bild från förra året. När jag firade min sommar. 2023 var det va? Ja men det här är inte att klaga på. Nej jag hade. Det här är också den här ryska vodkan. Eller ja. Är det ryskt? Polsk kanske? Jag vet inte. Polen såg det. Saranoff hade vi. Vi hade ingen annat brännvin. Nej. Vi har potatis. Ja. I kastrull. Ja det behöver inte ha liksom serveringsfat och sånt. Nej. Helt onödigt. Gräddfil. Mm. Där kan jag hämta lite gräslök där borta sen. Mm. 2 sillar. Själv, det är klassiker. Brännvin är gött. Kan man få sig ett rus på den också? Ja, det hoppas jag. Och så senapen då. Så lite enklare också, lyxa till det lite gärna med en ägghalva. Så det här bordet är precis så som jag... Det är så det brukar se ut när jag firar. Här har vi även öl på kylen. Kung. Jag har faktiskt bild från förra sommaren också. Jag drack kung då också. Så det här är ju min midsommar egentligen. Även nu när man är influencer. Det är viktigt att ha Västerbottens paj. Man behöver inte baka en egen. Eller vad heter det? Laga. Köpa färdig. Mannström har den. Men först, Adam. Fördrink. Ja, tack gärna. Ja. Vet du vad man dricker till fördrink? Nej, jag brukar inte dricka fördrinkar med så mycket på midsommar. Men du kan väl servera mig? Man ska bubbel. Bubbel egentligen, vad säger man? Det är vin med kolsyra i, typ. Aha. Prosecco, bryt, ja. Kava. Därför tar jag fram sodafrimen. Perfekt. Klassiken. 2 majpos. Jag vet inte om vi behöver båda. Vad är det för prisbild? 59 kronor styck. Ja. Det är nog det billigaste vinet. På listan. Och då tänker du att vi ska kolsyra detta vinet? Ja, kan man göra det här ens? Blir det bubbel nu? Jag vet att när man gör typ champagne och sånt så tror jag inte man sodastreamar det va? Så. Skräm på det så. Men tänker man lätt kolsyra eller hur man kör med? Var är knappen? Framåt. Det här funkar inte. Det räcker kanske. Kör på. Varför skulle det här inte funka? Oj. Om det här blir bra nu. Då har vi en affärsmöjlighet. Han är ilsk va?
Han pyser här. Jag vet inte riktigt varför han ska gå så mysigt. Vi har ju välsignats också med klassiskt svenskt midsommarväder. Det är nästan drizzle i luften. Vill du ha mer sen? Om den här tar slut så finns det. Detta är kanske det extremaste fallet. Jag har faktiskt aldrig gjort detta innan. Nej. Typ bubbel. Ja, det var det faktiskt. Ha? Inte så dumma. Men alltså, den är inte så... Nej. Alltså, ska jag vara helt... Alltså, jag är förvånad över hur bra den var. Kanske inte kommer ersätta med vanliga prosecco, kanske. Med den här. Men det... Nej, alltså vanlig prosecco kostar ju typ samma. Med rigid glas, va? Filma. Det är någonting med den sura. Det är någonting som jag vill att jag vill hålla för munnen när jag har druckit upp. Okej, vänta, det plingar till telefonen. Oj. Vi får sms. Ja. Vi behöver befinna oss på nästa fest faktiskt. Är det förrygg? Mm. Kan vi ta med solglasögon? Ja, vi kan fråga om man kanske behöver den. Ja. Jag tar med den ifall. Hallå, hallå, hej, hej. Trevligt. Tack för att vi fick komma. Jag tar med SodaStream, jag vet inte om den behövs, eller? Nej, det verkar vara, den verkar förseglad så den är nog klar. Här ser ju jättetut ut. Oj, det ser man ju tydligt att det är lite mer annan nivå här. Ja, samma väder dock. Mm-hmm. Den här fördränken är ju gjord för fotas, märker jag. Lite mer influencer vibe. Jag vet det att de tänkte bjuda på den vanliga mätet, men den var slut. Så det blir rosé. Nu skjuter han. Och jösses, var den small högt. Oj. Det som är lite trevligare här är att man får tilltugg. Svenska jordgubbar. Så. Här sitter vi och... Influencer. Just det. Midsommar. Skaffat champagne. Ja, visst. Moet. Ja, vi ses sen. Okej, detta är nu... vad kostar flaskan? 500 kronor va? 599. Så det är ungefär 10 gånger dyrare. Ja. Men då fick du jordgubben med. Är den 10 gånger finare då? Ska man lägga den i så? Nu blev det direkt sån fest där borta. Ja, det blev en B-fest nu när den satt på kanten. Tror du Bianca hade tryckt hit en jordgubbe? Jag vet inte. Jag kommer ju från den där världen från början så att... Han luktar av. Ja, han är lite godare. Om han inte 10 gånger godare. Det kan jag inte säga. 2 gånger. Han är värd det dubbla. Ja. Men där går min gräns. Jag skulle säga att nästan jag föredrar den här förra. Du föredrar SodaStreamad Mikon? Om jag ska betala ur egen ficka. Ja. Så vad vill du lägga dina pengar på? Det är ju inte värt att lägga till de här pengarna. Man kanske inte behöver SodaStreamad vin i sig. Men om man ska bli billig fördel. Vad är det för smak på? Jag vet inte. Han smakar rosa. Okay, vi kanske kan be kameramannen Adrian hitta beskrivning på Systembolaget. Vad är det för inslag? Är det smultron? Mm. Vad är det jag hör? Jag hör Eddie Medusa, va? Är det sms också du har fått i telefonen? Det känns som att de andra värdparet är ivriga. Ja, jag har fått ett sms. Det står bara, det är dags för käk nu gubbar, skynda er. Vänta, ta med den. Kanske behövs. Maten är fortfarande uppdukad. Ja. Och kungen är kvar. De får ursäkta mig, jag kanske är lite för liksom, jag måste knäppa upp här. Ja, formell. Här har vi då hinken med kung. Brr. Det har inte gått så många än. Nej. Vill du ha en kung? Ja, visst gärna. Är han ljummen eller är han kall? Han har legat i vattenbad, det är skurhinken. Den här har inte jag druckit på flera veckor. Ja, du kör glas. Ja, men jag tänker att jag vill vara lite sofistikerad. Men sen är det snaps. Vad har vi att bjuda på det här simpla bordet då? Det finns farlig rågrut. Mm. Färdigskivad ost, ja. Potatis, gräddfil och ägghalvor med kaviar. Vad fan är sill? Sen finns det ju Västerbottenpaj då. Mm. Vill han ha en gaffel kanske? Ja, jag måste ta sill. Men det här är trist tycker jag. Jag kan ta en sån faktiskt. Det finns inget smör. Nej, men jag kan ta gräddfil. Det var slut. Och du lägger på så direkt. Det är mitt smör det här. Ja. Så. På den eller? Ja. Jättebra. Jag tänkte köpa två olika potatis. Åh nej. Han skummar väldigt ändå. Han är äcklig i ljummen tycker jag. Jag är riktigt äcklig. Han smakar väldigt mycket med sånt. Ta en ägghalva. Ja. Paj. Gärna. Direkt ur stenbageri tänkte jag säga. Men, det, inte. Men det, var det var Manneström va? Jajamän. Så vit. Vi har inte sparat på. Ja. Vit kniv också. En liten talle. Alla säger ju så här, jag är inte så förtjust i sill. Det är ganska få som säger så. Jag gillar sill.
Men jag äter det för tradition. Och det är också det. Då det. Kanske jag tar en liten senap idag. För detta är inkörsporten till sill. Ja, enklaste sill. Det är senap. Ja. Är han den godaste? Dags för... Jag söker här. Ja, jag måste börja hälla upp nubben. Inbrottssäkert. Men jag pro-tip. Gräddfil som smör. Var det gott? Ja. Testa. Ja, bra syra. Där. Den är fin. Vilken färg. Ja. Kan vi någon snapsvisa då? Hallå? Håll käften då! Hallå? Håll käften då! Vad blåser det för vin idag? Brännvin. Kanon. Super. Men han är inte kul i för sig. Wow. Ja, efteråt han bet mig tillbaks. Vodka ligger ju kvar i munnen. Jag kan inte få bort. Men det ska kännas va? Ägghalva. Kaviar. Dill. Salt. Fin. Håller på sms här lite. Jag ska bara se på det så. God paj. Ja, men den var god. Det är Mannerströms. Så som det ser ut här på bordet nu. Jag tror det ser ut så här på många ställen idag. Jag ska kolla på det. Jag ska säga att jag tycker att det är något väldigt mysigt med det här. Det är väldigt enkelt. Väldigt trevligt. Det handlar inte så mycket om liksom, det är det finaste. Utan det handlar bara om gemenskap. Ha en trevlig stund. Och fira. Jag vet inte vad midsommar är. Vad är det man firar? Katt. Man firar typ... Midsommarsolståndet. Det vänder. Jag gissar skörden. Jag gissar på att det är någonting med skörden. Den här var brutalt äcklig. Var det godare glas? Nej, jag tror inte. Jag kan en snapsvisa till. Det här är inte, den är inte jätterolig. Jag har dratt den 100 gånger. Jag gör det igen. Vad hette skeppet? Botten upp. Nej, Vasa. Vasa. Hur sjönk det? Botten upp. Exakt. Jag ska bara äta princip. Jag har aldrig gått på en midsommar som inte är lik den här, tror jag. Det här är midsommar för mig. Vi får väl se hur det är på influencersidan då. Det plingar till. Åh, jösses. Jag har sms här i telefonen. Oj. Influencerfesten har smsat mig. Okej. Okay. De vill jättegärna ha dit oss. Han är brutalen. Okej. Tack. Vi måste tyvärr gå vidare till nästa fest. Gör det! Vi har fått... De är en packare. SMS. Jaha, okej. Annars sparkar jag på benen. Bara lugna ner. Nej, lägg av! Oj, oj, oj. Okej, hej. Anna Nubbe, va? Ja. Det är ljust. Jag tror det är ljuskänslig. Men det verkar som att det var ett väldigt influensigt par som bor här. Alltså? Ja. Oj. Väldigt så. Ska vi ta något att dricka? Vad vill du ha? Vill du ha någonting? Ja, här, där borta var det kung. Ja. I skurhink. Precis, här är det också skurhink fast med flit. Just det, en gammal skurhink. Ja, med patina. Ja, men jag kan väl ta en sån då. Ja, jag tror du skulle gå på en sån här. Ja, men jag tar den tror jag. Ja, ja. Så vi ser vad vi har. Kameramannen har ju löst allting. Det är ju väldigt trevligare här. Du sitter bättre va? Ja, bättre stol. Det var tydligen självservering va? Vad vill du ha för smak då? Det är den bara klassiker vi har. Vi har bästa droppar. Ja. Väldigt tråkigt va? Vi får nog ta en liten av varje så kanske vi kan avgöra vilka som är godast. Den är väldigt äcklig den här. Ja. Orimligt äcklig. Men den här kan jag utse till Sveriges äckligaste dricka. Är det världens äckligaste dricka? Men jag tror att den gammeldansk är fan inte bättre alltså. Den är vidrig. Vad blåser det för vind idag? Brännvin. Ja, han är äcklig. Han är inte fin än. Alltså. Han är riktigt äcklig. Men det kanske passar bra med den här feta maten. Ja. Som vi ska hoppa på nu då. Det här är ju en matchustallrik. Tyvärr verkar ju minglet ha pågått lite längre så den här brynta smöret har ju lagt sig lite som en hinna då. Matchustallrik då? Ja. Är det trevligt? Det är egentligen en sån sommartallrik för att du slipper liksom komponera själv. Du bara tar liksom några grader av den. Och du får ju tänka, influencer tänker man ju också på kalorierna. Ja, just det. Noga. Man ska vara smal inför sommaren. Inför den här Mykonosresan. Ljus, sprit.
protein. Bara. Äggen här hörde jag. Det är ju handskalade räkor. Löjrom, Hellmans. Just det. Och gårdsägg. Viktigt. Tänker på naturen, det gör man alltid när man influencer. Man måste tänka på miljön och sen flyger man till Ibiza. Jag får med att ta mitt smak. På räkan? Mm, ja. Är han bättre än kaviaren? Lite. Ja, han var väldigt salt den förra, va? Vi ska testa en Mattias... Tallrik. Jag måste informera våra följare att vi har haft 5 kräfter. 6 stycken. Jag ska ha fått 6 kräfter. Mima Homie. Sitter vi och steker med... Vad sa vi? 5 eller 6 kräfter? 6 stycken. Dyraste, bästa. Gorgoa. Och sen kör vi här. Mattias tallrik. Ja. Och... Vad hade vi bästa droppar, va? Men inte för mycket. Tänk på... Får tänka på kalorierna också. Just det. Man vill inte vara plufsig till... Ibiza. Vad det? På Ibiza sen. Men den var inte den... Sprita smöret, va? Nej. Men den... Nej. Nej. Här har du druckit färg, va? Ta en ny. Om jag ska börja betygsätta då, de här 1-10, smak bara, då kommer den bäska få 1 av mig. Men den här är orimligt äcklig. Jag försöker ändå förstå den. Den får en 1 av mig alltså. Ja. Den är så här att även om jag säger, det var gott en snaps och säger att jag har bara denna, då kommer jag säga nej tack. Men open är trevlig alltså. Ta testa en sån sill, dyr, inlagd, hemmagjord sill. Är den godare än brännvinssillen? Jag var inte det. Det är ju samma fisk. Fisken vet inte vilken balja han använder. Vad blåser... Nej, det var inte den jag ska köra. Helan går och halvan åker radiobil. Skål. Ja, det räckte så. 100 går bättre. 100 går bättre. Mycket går det. Och nu följer jag då Anderssons tips då. På baksidan. Passar perfekt till skaldjur sill. Jag tog en sillbit. Jag testar ett kräftdjur. Nej, de klassiska svenska smakerna. Jag ska säga så här, att den här jäveln, om du ska köpa sådana stora kräfter när de vet att alla andra ska köpa kräfter, då springer det på, vet du. Mm. Väldigt. Nu är det viktigt att plocka bort den här skitsängen. Kolla, han var så dyr så han inte ens hade. Han skiter inte ens den här. Nu kör vi aioli på den. Vi hörde från ägarna här. Vet du vad den här kostar, sån? Nej. Den kostar mer än en kebabpizza. En kräfta. Ja, väldigt hårt skal. Ja. Hamsar. Men det är klart att han ska skydda sig djupt nere på botten. Ja. Han kanske har överlevt i 10 år. Nej. Han ska veta upp. I näsan. Dy i ansiktet. Nej. Savetter har vi det. Nej. Det hade varit trevligt. Vet vad jag vet för det fanns savetter? Du går till det billiga. Ja. Hallå gubbar, jag ska bara ha savetter. Jag tar en liten lacker bara. Innan jag går. Kolla här. De behövde inte servett länge, sa de. Jag sa att de var färdiga. Ja. Nej, men de är färdiga med... servetten. Gud. Ja. Vet, den här knäcker inte jag. Ta med kapsylen. Jag tar ett smak på pajen. Det är fan briljant ju. Vad är det uppe på den här, vet du det? Ja. Tydligen så är det löjrom och gräddfil. Var den bättre än... Nej, den här pajen känner jag inte den på. Den var sämre än Mannerström. Ska man köpa paj i sommar? Så kör Mannerströms. Nästa... Smakmässigt, vad har vi för pris här uppe på det här bordet? Jag vet inte. Det här bordet, om jag bara gör en snabbräkning, bara för skojs skull. Det här, bara det här bordet är typ 1100 spänn. Utan alkohol. Ja, och där nere. Spänn ungefär. Det var ju trevlig smak här uppe. Men jag hade inte lagt till de extra kronorna för pajen. Du tycker att, alltså bättre att lägga, men du vet, den är ganska mycket större också. Jag vet. Men smaken. Ja, men den kostar typ 37, tror jag. Den Mannerströms. Ja. Men den här är ju säkert 4 gånger större. Och vad kostar den då? 200 kronor. Men betyg då på OP:n? Bäska 1, den 2 då. Oj! Är det så illa? Ja. Jag är fortfarande inte gud. Men det finns en snaps.
som jag tänker i mitt huvud är god. Och det är den här då. Vad är det för namnet? Eller? Hallandsfläder. Ja, men den smakar väl bara saft va? Jag tror inte han smakar saft. Nej, men han smakar inte så jävla äckligt. Vad blåser det för vin idag? Brännvin. Gravlax och skaldjur. Passar till det. Oh. Den var bättre. Alltså de här tre. 1, 2, 5. 1, 4, 7. Dvoreken var ju bättre. Dvoreken ska jag säga bättre. Men... behöver man lägga pengar på de här? Mm. De är kul i och för sig. Alltså jag gillar ju kräftor och sånt där. Mm. Men det är superdyrt. Pajen egentligen spelar ingen roll. Det ser trevligare ut för en... alltså så. Mm. Det ser ut som att någon har lagt tid på den. Det som var trevligare här var ju den... Ja. Men jag skulle inte säga att det var inte Kalixen som gjorde på den. Nej. Utan det var räken. Ja. Men det känns som att det plingar till och med min telefon här. Men vad kan de vilja? De har däckat väl? Ja, men det är någon jävel stackars som har skickat fram någon efterrätt. Trevlig. Min tallrik var kvar. Oj. Vad är... vänta, ska jag bara kliva över. Oh. Dvorek, lite. Skvätt. Den är fin. Vill du ha vilda bär i? Nej, det behövs inte. Efterrätt. Är det, vi har glass, vi har hallon, vi har choklad. Gammaldags vanilj. Kanon. Och då gör man ju så. Vi har ju många paket här, men du och jag sitter bredvid varandra. Mm. Så man skär den här med kniv. Jordgubbar kan man äta. Men man kanske inte tycker det är så himla trevligt. Så finns hallon här också. Så kung. Mm. Hade vi sker. Men denna är bra, för denna är bra pris på. Jag tror kanske en 14. Mm. Kanon. Och, kör du hallon eller kör du... Alltså, han var gammal. Ja, han har gått ut. Har du gjort det? Ja. Okej. Okay. Kolla, han fick två strängar nu när han var utgången. Vad blåser det för vin idag? Botten upp. Men denna... som efter ser trevligt ut va? Din ser inte så trevligt ut, min ser jättetrevligt ut. Ja, men smaken är fin. Han är kanon eller? Mm. Men. Ja, det här är lite fattigt ändå, så att säga. Men jag tycker ändå att man kunde bjudit på, på en jordgubbe. Funkar för mig. Den är fin. Men kommer den vara godare än hotshotsen där borta? Jag vet inte vad de bjuder på. Ja. Men det verkar som att det vibrerar väldigt i min ficka. Jag tror det. Tärdkost. Oh. Jag måste uppdatera våra följare. Ja. Kring den här svenska tårtan. Ja, visa nu att... för den är ju otroligt trevlig. Kan vi inte ta och visa lite att vi är bort med kungen då? För jag måste ha... Hej, hej. Vi sitter här med en otroligt fin, det är en vegansk, glutenfri, raw food. Laktosfri va? Ja, det också. Allting. Den har ingenting egentligen. Mm. Det är bara luft. Noll kalorier. Inga tillsatser va? Jättebra. Okej, okay, hoppas ni har trevlig midsommar där ute. Okej, tårta. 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 Mm. Fluffig. Fluffig va? Det var glass förut, jag älskar glass. Det är lite sådana jordgubbar som är sån gel. Gel-tårta va? Men det kanske är fin. Kan inte du ta hälla upp varsin goda? Jag vill ha god nu, inte en äcklig. Jordgubbstårta på midsommar med bäska. Nu vänta, dilemma. Mm. För den här är sämst. Tårtan, ganska god. Tar den, då förstör jag tårtan. Jag tar ett smak på tårtan först. Ja, vi smakar så vi vet vad vi jobbar med. Ganska trevligt. Mm. Lite roligare än glassen, får jag säga. Ja, men det är va? Men glassen kostade praktiskt taget noll. Nej, alltså, den kostade totalt... 36 kronor för oss två. Den här gissar jag att den är köpt, för jag har aldrig sett det så. Men den är köpt på ett bageri. 320 kronor. Oj. Det här skulle jag nog lägga mina pengar, tror jag, om jag ska vara ärlig. Hur sjönk skeppet? Nej, vad heter skeppet? Vasa. Hur sjönk det? Botten upp. Just det. Inte god. Den är så hemsk alltså. Den är så äcklig. Jag kan säga så här att
till tittarna så länge. Vi har en podd som heter Valkomma. Och så har vi en eftersnapsgrupp där på Facebook. Där vi liksom ber lyssnarna fylla på med liksom teorier, information. Är det någon som kan förklara varför den finns att köpa året runt, året om på Systembolaget? Vem köper den? Paradplats. Gavelyta typ. Februari 2024. Om du var en person som köpte den här, träd fram och förklara varför. Ja, vi har så här, vi har en gäst. Vi ser att den här är äcklig. Och så tänker tittarna så här, att de ljuger för komisk effekt. Du får en rejäl. Ja. Vad blåser det för vin idag? Brännvin. Vänta, den kommer snart. Jag jobbar, bra. Den är hemsk. Men det står beska droppar. Ja. Ska vi se. Man vet vad det är man köper. Ja, det är tvärt. Ja, vad trist, tråkigt att de var bäsk. Det där ringer. Det är andra festen som ringer. Okej. Hallå. Va? Jag hör ingenting. Vad ska vi göra? Klassiskt midsommar. Okej, okay. Är det dags att avsluta kanske? Ja, jag tror det. Om vi gör några tips till tittarna 2025. Vad ska man lägga sina liksom, midsommarpengar på? Tårta. Kanon. Jag skulle nästan säga att jag föredrar där borta på ett sätt. Här blir det nästan lite så här äckligt. När du vet man ska kräfter och du vet knäcka och spilla och grejer. Jag skulle säga så här. Andan därifrån. Ha kvar den. Hallå? Skippa moetten. Kör solrummet vin. Men huvudrätten härifrån. Efterrätten därifrån. Här. Ja. Tårta. Stövglas. Det är viktig samhällsinformation där, tycker jag. Annars så ska vi säga att vi ska tacka Readly för samarbetet då. Är du ute på viftet i sommar, eller är du inte ute på viftet och kanske bara ska slappa hemma och följer länken i beskrivningen, så får du 2 månader gratis läsning. Och det är ju hela sommaren då, skulle jag säga. Ja, vi ska också hälsa alla ni som tittat. Glad midsommar. Och tack för att ni tittat. Och tack för att ni inte tittat. Ibland tack för att ni lyssnat. Tack alla. Vi är tillbaka nästa fredag och nästa onsdag hela sommaren. Ja, det är det. Så glad midsommar. Drick lugnt. Ät lugnt. Akta för beska droppar. Drick dvorek. Kok potatis. Kanon. Hej hej. Håll käften då! Gör det! Annars sparkar jag på benen.